Hej familj Lastman. Hej allihopa. Nej, jag vet. Det är bara en, men du kan väl hälsa till hela familjen. Det är Lars Wallin, eran lokala trubadur. Jag vill bara be om ursäkt ännu en gång. Jag känner mig så himla dum att jag gick lös på en första låt på begravningen som Heaven's on Fire. Det var dumt. Jag ber om ursäkt, familjernas man. Livet går vidare. Om ni har några mer tillställningar, var inte rädd att ringa mig. Jag har en kanonhit på gång som jag gärna spelar. Hallå familjernas man. Är ni inte kvar fast ni inte vill säga nå? Jag hör er inte. Har ni lagt på så säg gärna till. Hallå, Lars Wallin. Kan jag få använda er som referens? Hallå, Lars Wallin är kvar. Ska jag vänta? Ni verkar ha lagt på familjen Östman. Inte allihop, men den som svarar. Familjen Östman, jag kan komma och spela. Och nästa gång kanske inte någon har dött. Låt mig hoppas att ni lever. Familjen Östman, har ni nu lagt på? Tycker om öl. Tycker om öl. Tack, Lars. Ja, det är Lars Wallin, din lokala trubadur. Hallå. Jajamän. Jag är ledig. Jag har inga gig. Eller jag kommer få fler gig, men just det datumet är jag ledig. Jajamän. Jag kan komma direkt. Inga problem.